Så, är du? Ja, snyggt. Ingen är på väg ner här till oss. Nej. Fan vad skönt, då kan vi få en liten start utan att behöva slåss. Ja, men precis. Fan, det står det att jag ska trycka på kryss och sånt blå knapp när jag spelar. Så nu tror folk att seriöst att jag spelar med handkontroll. Det gör du också, i och för sig. Var en kille här? Knockad. Ser att han har en liten vän också. Hittar du honom? Han är bakom... Han var bakom bilen i garaget, men det var han som vi hittade. Eller han som jag sköt ihjäl. Han är död nu. Blev hans polare dödad eller sköt ihjäl honom? Du sköt ett par extra skott i honom. Jag sköt extra skott, ja. Mest så att... Säkra han... And stay down! Ja, exakt. Uff. Och då skrek du efter hjälp. Vad hittar du nu då? Mini. Nej. Minima baby. Det var roligt för dig. Vi kan ju dra till hospitalet. Det är ju roligt. Ja. Det kan bli lite action också. Brukar du alltid välja Reddot före Hollow eller skiter du i vilket? Ja, skiter i vilket, men Reddot är faktiskt mycket skönare att sikta med. Jag fattar, det täcker inte allting. Ja, precis. Sen föredrar jag nog ändå två gånger framför Reddot. Ja, fan, absolut. Även om det också är... Har man gjort det lite smalare än Hollow? Oh, här är fan full. Oh, fuck! Ja. Var det du som sköt, eller? Ja. De sköt mot mig också. De träffade mig. Sån här jäkla... Vad var det för en istället. Vadå? Nej, det var en M4 istället. Ser du den, eller? Ja. Hittar du skott också? Ja, lite var. Lite, bara lite. Jävla tyst här. Ja, var är alla? Det är inte så att vi bara sitter i ett hus, utan vi springer fan omkring. Behöver ta en smoke på dig. Jag slår om att du inte har någon smoke på dig överhuvudtaget. Mm, jo då. Jag har ju faktiskt räddat oss i vissa situationer. Nu närmar det sig. Nu blir det gills. Motorcykel som körde här förbi mig. Ja. Kommer ner till mig. Två pers. Kraschar. Jag kommer. Springer in här. Fan. Hålla lite, hålla piano om du kan. Knockad. Är det min eller? Ja. Jag avvaktar här uppe, ser om de som springer ut och försöker vara en lurig. Mm. De är utanför. Vilken sida av huset? Inne nu tror jag. Trapphuset kanske. Han drar en granat här nu. Han tror jag är i det rummet som jag var innan. Jag vet inte vilket rum du var innan. Nu är han på din vänstersida, tror jag. Jag är här nere nu. Han är ute på taket. På taket? Ja, här ute på mellanplanet. Är han det? Ja, han är ute på mellan. Bra där. Eller vad det är. Okej. Ja, han är ute på mellanplanet fortfarande om man inte hoppar ner. Han var där. Ute. På mellanplanet, ja. Jag måste heala mig. Gör det. Om jag flashar ut där, kan du springa dit då? Kommer flash där nu? Så, är du? Ja. Snyggt.
Han fick in ett par skott med så jag blev alldeles ställd. Två gånger till... Jag har fyra gånger siktar här nu. Okej. Vilket jävla tactical team då. Bara. Jag gjorde ingenting. Vad du? Ja, där är folk i de husen vi var vid tidigare. Ja, jag ser på baksidan. Ja, precis. Det gänget nu, där borta vid huset, rör sig mot zonen. Okej. Okay. Vi borde göra detsamma också. Fast nu är jag en dödsdans här med en kille bakom oss. Knocka en. Snyggt där. Han är död. Bra. Jag får inte riktigt död på den här killen som var här. Nej. Men han måste springa mot mig när jag måste springa. Kom han. För kukens skull. Fick en till. Åh, vad grym det är. Oh, han hade ljuddämpat lilla kräket. Då har jag gjort bort mig. Är du som skjuter? Ja. I fucked up. Big time. Japp. Yep. Varför jag inte ville släppa honom? Fan att jag inte fick ihjäl honom. Fan vad många träffar man ska få in med SKS-en. Mm. Jävla efter. Frågan är nu vad alla andra ska vara. Ja, till exempel. Brutalt. Ja, no mercy nu alltså. Kan jag ha folk borta i... Eller kan man ta kanske? Det kanske inte kan få folk i byggnaden längre. Nej, jag tror... Jo, precis i blåa där. Så den är fan Lykta. Brutal mini. Mini och mini låter som en stor. Ja, verkligen. Låt honom vara där. Vad fick han? Är du och fyra andra? Mm. Där är en jävla. Fuck. Det är fan bara jag som skjuter. Är du och två andra? Och kolla på om du har framför dig nu. Ja. Oh, fuck. Du sitter själv mot honom, håll koll till höger nu. Om du sitter där på raken trädet så bra, så håll koll till höger. Får en boosta lite, jag vet inte. Mm. Var fan kom de skotten ifrån? Blåa huset, typ. Nej. Ja. Ligger han inte in till, eller nej? Inte saketet. The fuck? Trädet där eller? Över vägen till vänster. Upp vänster. Vänster. Det är trädet. Eller? Jo, där. Snyggt där. Du vet om att du har en på din sida också. Denna sidan kullen här. Ja, om inte det. Jo. Där är. Snyggt där. Då är det bara han kvar som du såg innan. Ja. Det ligger bra i zonen här. One man show detta. Ja, det är tre live. Aha, okej. Okay. Jag vet inte om det var du som dödade allt, inte jag. Jag har inte fler på din sida, då har vi träden, eller? Nej. Du är inte i zonen här. Här är du. Nu är beredd på, ja precis, på Halin. Han ligger där uppe också i backen, han ligger i backen och siktar på dig. Ja. Du
101. Och du ser honom. Ja! Yeah! Så kan man göra! 10 kills! Oh, jag hade noll! Det kallas som det kärriga, det. Ja, nu, jag satt i din ryggsäck och bara tittade ut med huvudet. Ja, det var en kul match den. Ja, det kan jag tänka mig. Satan var min igår, alltså. Ja, du. Bra riv. Ja, det är bara till att gilla detta klippet. Prenumerera på kanalen också. Ja, jag gör det.